Ja. Vilket är det då? Igen, att här har vi Vikingaloppet, korta banan. Åkt 15 kilometer ungefär och 30. Vi närmar oss värmekraftverket här nu, här framme. Men det har gått jättebra hittills. Tyvärr så hänger inte bänken mer riktigt. Men ändå, får se. Vi är framme då vid värmekraftverket. Och här får vi gå ett par hundra meter för det finns ingen is här ute. Här ute är öppet. Tappar jag inget? Ja, nu är det rast här då vid värmekraftverket i Hässelby. Vi ska ta fram våran termos och våra mackor här. Och de här tävlingsgrabbarna och tjejerna, de springer vidare här. Vi måste gå i land för att det fanns ingen is utanför värmekraftverket. Värmekraftverket smälter bort isen. Så här har vi gått och så sitter vi på en stock här också. Så ska vi ta och fika. Där har vi bänkar. Och så ska vi se om vi kan få med en bild på mig också. Så här då. Ja. Det är bra så här. Ja, hälsa dem där hemma. Ja. Det är bara 2 kilometer kvar här. Så är vi i mål. Och 30 kilometer här. Jag har förlorat en kompis här. Jag vet inte var han tog vägen någonstans. Men han dyker upp han också så småningom. Oj, jävla skillnad. Thank you.
en kilometer kvar. Det är bara en kilometer kvar. Vi tappar här. Åker den sista biten in.